Okej, ska vi ha pro strats? Ja, vi kör. Pro strats time. Vad ska ni göra nu? Vi ska ställa oss här, sen ska vi döda Morgana. Okej, det låter kul, jag kommer. Okej. Kolla kanske vi. Börjar med blå buff. Ja, det kanske man gör. Nej, det är hon inte. Nej, det är han inte. Alltså jag vill bara gå in och typ. Hjälp. Ja, det får hon. Eller då hade vi... Oh, what? Det är lugnt. Jag får den där också. Det kan jag inte. Oh my god, så gud. Nice. Wow. Guys, okay, guys, jag har redan 1000 gold. 500 till, jag kommer att köpa 10 sword. Ja, gör det, snälla. Det där med... I'm leaving. Bye bye. Yeah. Holy shit, that's fucking in me. Oh, fuck nice. I'm trying to be oj, oj, oj. Oj, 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 oj. The damage. Yes. Så man kan ta det. Ja. What? What? Stand behind me! Oh no! Oh my god, it's so good! It is so good! Oh my god! It's so good! What are you doing? Duncan! Duncan! Nice. Warden! Okay. I start shield. Well, we're still the dumbasses we always were, so that's good. Oh shit, the can is not there. Come down. Is this free kill? Blitzcrank, holy shit! Ja, så är det han carry-out totalt. Han fucking healade mig med sin sån här stack sak, så jag fucking överlevde. Jag bara, oh my god! Holy shit!